korslägg i våra ben. Börja med en gång i handflatan och där. Benen liksom dunsar ner till en liten duns som fortplantar sig. Vad vi sen kommer att göra, vi kommer att komma upp. Balansera på. Lyft upp benen, öppna ögonen, titta på stortån och går in allt jämnt medan du håller andan. Till slut kommer dina knytnävar att kommit hela vägen mot bröstkorgen. Då kommer du andas ut all luft ungefär som en pyspunk. Tillåt dig nu att fullständigt slappna av och låt ljudet av gången föra dig ner och in i en djup avspänd vila. Sen kommer vi helt enkelt att humma efter bästa förmåga. Så det är bara att hänga på när du känner för det. Och om du känner för det, vill du inte alls humma så kan du strunta det. Annars så tar du chansen nu.